Lena, välkomna till min lektionsserie i straffrätt där vi har fokus på brottsbegreppet och vad som är straffbart. I en annan del, en annan lektionsserie jag har, så har jag fokus på påföljdsläran. Men här är alltså fokus på brottsbegreppet och vad som är straffbart. Jag ska också säga att det här är straffrätt 2 skulle vi kunna kalla det, för att undervisa i straffrätt på lite olika nivåer. Och delvis så kommer jag återanvända sådant jag har spelat in till det vi då skulle kunna kalla straffrätt 1. Men det här är i alla fall, syftet med den här lektionsserien är att fördjupa våra kunskaper i brottsbegreppet och vad som är straffbart. Det gör också att det kan se lite olika ut layoutmässigt och sådär. Ibland så kommer det då in filmer som jag har spelat in tidigare i min spellista, lektionsseriespellistan här på YouTube. Bra, först ska jag bara kort introducera vad det är vi ska hitta på här. Och sen så kommer jag då i ett antal olika delar gå igenom mer detaljer kring vad som är brottsligt. Straffrättens struktur skulle man kunna säga ser ut så här. Vi har en straffrättens allmänna del, kan vi kalla den, som är det jag ska inleda med. Jag ska prata om uppsåt till exempel, eller hela, ja, man skulle kunna säga så här, jag ska prata om brottets olika sidor. Uppsåt som en del av brottets subjektiva sida. Och sen ska vi prata om objektiva förutsättningar, objektiva rekvisit. Kanske dock i omvänd ordning där faktiskt, om jag ska ha någon slags kronologi på det här. Vad måste rent objektivt sett ha hänt för att det ska vara ett visst brott? Till den här allmänna delen hör också ansvarsfrihetsgrunder, preskription etc. Som är alltså gemensamt då för alla brott. Och sen har vi då den speciella delen som är då inriktad på de olika brottsbestämmelserna. Där vi då kommer titta lite grann på, ja, mest blir det faktiskt repetition av det som jag har pratat om i min tidigare straffrättslektionsserie. Nämligen att förstå brottsbalkens uppdelning, eller indelning, förlåt. Men också lite grann om specialstraffrättsliga strafflagar. Kanske att vi tittar på några exempel på brott och tittar lite grann på hur de är uppbyggda av olika typer av rekvisit. Sen är det här med påföljdsläran som inte kommer vara en del av den här lektionsserien, eftersom denna lektionsserie tar just sikte på begreppet brott och vad som är straffbart. Och sen så får vi lämna till en annan lektionsserie att titta på påföljdsläran. Jag sa då att brottsbalken är den kanske huvudsakliga straffrättsliga lagen där vi har de allra flesta, det vet jag inte alls om jag egentligen har någon slags fog för, men väldigt många utav brotten finns i brottsbalk. Det finns dock väldigt många andra brott också som är utspridda på olika specialstraffrättsliga lagar. Här har vi bara listat lite exempel på sådana specialstraffrättsliga lagar. Ingenting som vi kommer i detalj gå igenom i den här lektionsserien, utan när vi är uppe på den här lite mer avancerade nivån av straffrätten så förväntas man som elev också kunna ta hjälp av lagen på ett mer självständigt sätt och alltså hitta lite mer självständigt utan så mycket vägledning egentligen. Bra hörni, det här var en kort introduktion till den här lektionsserien som alltså kommer bli en liten blandning av nytt och gammalt material.